Då finner man nu på andra etappen av mina två seglarveckor. Jag har seglat från Luleå till Göteborg i tanken en slutstation. Det känns fantastiskt kul att få vara med på den här resan till Göteborg som är min hemstad. Jag valde att segla med därför att jag älskar havet. Jag tycker det är helt fantastiskt. Och det är fantastiskt kul att segla med en sån här gammal träbåt som är helt manuell. Det är ett tungt jobb och man får klättra och man får slita i och svabba golvet. Och, ja, det är kul, man får vara med och göra nästan allt. Och sen så är det fantastiskt kul att bara sitta där uppe i riggen och bara njuta av utsikten. 360 graders frisikt och inte ett land i sikte. Vi befinner oss i förmasten. Vi har varit uppe och beslagit förseglet. Förbrammen, alltså den här. Så förseglet är beslaget. Nu ska vi fixa inför vintern. Vi ska plocka ner förbrammen. Vi börjar beslå det. Så vi är på väg ner detta vackra landskap. Så ska vi plocka ner hela rått. Det är ungefär det man kan säga om det. Det känns bra. Top of the world. Förbrammen är beslagen. Den ska ju skickas ner och jag vill inte ha den i huvudet. När vi anlände i Luleå så var det en fantastisk känsla att kunna se, bara få se den här båten. Och sen väl på så var det upp i masten direkt och lära sig det. Pirrigt i början men man vande sig. Och sen så är det 1000 olika namn för något som heter något helt annat på land. Men man lär sig ganska en del av det och en del av det kommer man säkert aldrig lära sig. Som tur är så har vi bra folk här som talar om för oss vad vi ska göra, vilka tampar det är. Så det är mycket dra och slit. Det är roligt.